noen bære og noen lime. Jeg har en fast leverandør. Skal det være aksjon igjen? Ja. Jeg har fått inn denne her. Den. Du må ikke klistre den på med håndskene dine. Jeg klinner opp to ved siden av hvert fall. Ja. En av hver. Kom vi bak der. Ja, men det gjør ingenting om det står like ved siden av hverandre av og til. Det er liksom... Ja, det er ikke så bein. Nei, men altså, det var ikke sånn skjønnhetsproblem. Nei! Det er ikke reprosjert! Masse mer. Jeg har fire bokser. Ja, nå er lakseaksjonen ferdig. På puppene. Takk, takk. Det er bare en... Det er sånn at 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 det er sånn at
Jag visar du vill säga det. Och liksom att det är så äkta då. Så med då. Det är inte så med. För det vi vill ha fokus på relationer. Nere i undergrunden där borta med bistationen. Ja. Tapetserade det förra gången, men nu var det så många andra som hade hängt upp och då får jag chansen att hänga ut på alla de andra. Vi har plåster lite det här. Det är skummelt att gå här. Ja, det är det. Ja. Där såg jag faktiskt en som... Sen. Yes. Ja. Cykel, när den står rätt utanför ett sedan däckar vi inte och försöker mig klara. Så det är det jag går på. Ja, vad menar jag på det? Så då kan jag bara knygga den, sluta på den. Men du, hvis du gör det så får du ta ut av de penne som ligger uppe i kurven. För det är knatten. Ja, till barnebarnet mitt. Knatten ligger uppe. Knatten ligger uppe. Nej, knatten går uppe. Och så nöjer jag sammen med, ja. Och så står den på. Vad är det vi säger då? Sam?